Och så har vi fått veta att Jan Björklund ska vara med i Let's Dance. Och det här är ju det han har velat göra hela tiden, eller hur? När han har vandrat runt där i maktens korridorer har han hela tiden haft en klump i magen. Men han har bitit ihop för att inte pappa ska bli besviken. Det enda han ville hela tiden var att få dansa. Jan Björklund är Sveriges Bill Elliot. Det känns fint på något sätt. Nytt ämne.